det är helt fel. Och då får jag skratta. Det är bra. Bra jobbat. Tack. Det går rätt fort ändå. Jaha. För att jag kom med liksom. Annars så. Jag trodde jag skulle åka där nästa. Men jag visste inte hur jag skulle förvänta mig. Ja. Så att det känns bra. Helt slut, men det känns bra. Då är det bara fortsätta härifrån. Smartaste och filma nu, men det var så fint. Ja, samla lite i ena handen. Ja. Kolla nu vad Anton gör. Ja. Visst är det gott? Naturligt filtrerat vatten. Han kommer inte gå härifrån. Ja, jag ska nog fan, jag ska få lite mer sen. Jag vet inte om vi ska komma över här dock, men... Hur går det? Ja, det kommer gå runt det. Ja, håll igen nu. Ja, ramlar inte ner där. Sparka med Anton! Ja. Oh my god, vad gott. Ja. Och sen filmar det ser ut här också. Och så har vi, ja! Yeah! Yeah! Jag ska ha lite mer. Ja. Thank you.
är nice om man skulle vara fast ute i vildmarken som man har fall vatten. Ja. Kan du gå över här borta? Nu vet inte jag om alla vi syns. Nej! Det gör väl inte så jättemycket om man inte alla syns. Kanske jag bara syns. Jag vet inte. Men hur tycker ni att det går? Bra. Ja. Mycket vind. Ja. Men bra, skön temperatur. Ja, faktiskt. Faktiskt. Lätt att gå. Ja. Förutom första biten. Förvånansvärt torrt. Verkligen. Det går väldigt bra hittills. Ja, det är skönt. Hur långt har vi kommit? Tror vi. Kanske 3-4 kilometer alltså. Ja, meter. Ja. Ja, vi, bilen är här bakom. Ja, jag orkade inte gå längre så vi fick stanna. Men det var inte de på Youtube. Nej, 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 vi har kommit aslångt. Vi har redan bestigit det. Nej, men det känns bra. Tur att det inte var så brant som det var i början hela vägen. Nej, det hade inte. Men vädret är med oss än så länge. Ja. Vilket är väldigt skönt. Ja, verkligen. Det är lite så här vatten, alltså stängt, men det är, vi går ju typ i moln. Ja. Så det är inte så konstigt. Men... ja. Det känns bra. Ja. Vad sa du? Typ ända... hej, hej. Hej. Enda stället där det var lite lä. Faktiskt. Och sen är det bara att gå. Det här är typ den enda pausen vi har. Sen ska vi gå igen. Typ hela vägen eller till... ja, mer eller mindre. Ja. Vi kommer att börja se fel stationer snart. Då blir det mer så här, yes, vi är snart framme. Ja. Man snackar på vägen. Men det här är liksom... lugnt kan man väl säga. Ja. Ja, det är det. Mm. Och sen ska vi käka rejäl middag på stationen. Och så får vi se om det går att gå upp på toppen idag eller imorgon. Ja, oh, titta nu kommer solen. Ja. Åh, vad skönt. Åh, av med hatten. Ja. Åh, vad skönt. Jag ska ta med den här öran. Ja, tack. Nej, det är riktigt skönt. Det är faktiskt skönt att få sitta ner lite grann, även om det inte är så jobbigt att gå nu. Så tror jag att det är, för man är ju tyngre här uppe. Mm. Vi kom fram till att jag väger nog cirka... ja, vad sa vi? 120 kilo här uppe. Vad tror ni att ni väger om ni vill säga det? Mm. Här uppe. 90. 90. Ja, kanske jag väger typ 95. Mm. 100 med packning och allting. Ja. Och kläderna. Ja, så utan packningen, så, eller med packningen, så tror jag kanske att jag väger 140. Mm. Ja, 120 var väl utan packning. Kommer fram till. Ja. Och packningen väger ju cirka antingen 20 eller 30 kilo. Om den inte väger 40. Nej, det kan inte. Nej, det tror jag inte. Ja. Det är tungt i alla fall, men det går. Ja, ja. Och hon vill inte byta heller. Så. Nej. Nej, men det, nu är det lugnt. Det var ju där i början som jag höll på att dö. När du... ja, men precis. När hon höll på att dö. Hon håller på. Ja. Ja. Jag gick upp för en liten slalombacke. Ja, det var, ja, det var rätt brant. Barnen då. Så det var liksom ingen barnbacke.
Bamsebacke, jag bara... Ja. Jag var död. Ja, nej men... Ja. Ha det. Man ser inte toppen för det är så molnigt. Och det är så högt så att det syns inte. Filmat någonting för jag har så jävla ont. Ja. Jag kan typ inte gå. Jag tar så här svårt. Tjena. Alltså mitt speed, mitt snabba speed är det här. Det är inte snabbt alls. Sen när vi kommer till stugan. Jag vet inte om jag hörs. Ja. Uff. Hej då. Finally. Åh, vad skönt. Alltså det är så jävla ont. Men det känns så skönt. Hur
känner du? Nej, jag har snart. Jag har skitont i fötterna. Ja. Nej, jag har snart. Ja, verkligen. Hur känns det? Det känns bra. Ja. Nice. Det är bra, men jag är lite kall. Ja, fy fan vad vi har kämpat. Jag har gått en mil. Jag tror jag har fått tillbaka min astma. Som jag hade när jag var liten. Och vi är äntligen i stugorna. Alltså, åh, killarna är iväg och gör mat nu. Vi har med oss såhär lätt mat att ha med. Samt så har vi ja, lätt lagad mat liksom. Och imorgon så ska vi... Aj, fan. Nej, men och imorgon så ska vi... gå upp för Helags, som berget heter. Man kan se det lite härifrån, men det är inte så jag ser helt galen ut. Men det är inte så jättetydligt. Oh my god. Åh. Alla är helt slut. Alltså jag vet inte om jag kommer göra det här igen. Vi får se. Ja, oh, fy fasen. Nu ska vi bara äta och sen ska vi typ lägga oss för att sova. Eller nej, vi kanske ska basta också. Om man bastar här. Bara för att typ mjuka upp allt och bara lyxa till det lite typ för oss själva. Ah, hjälp. Oh my god. Alltså jag har så ont. Mina mjukisbyxor som jag har på mig. Jag har haft träningsbyxor, mjukisbyxor, regnbyxor. Så här, överdragsbyxor. Det har inte regnat något. Men mina mjukisbyxor är helt dyngsura. Nej, jag har inte kissat på mig utan jag har svettat sönder. Strumpor, inte den färgen de ska vara. Jag tror inte typ inget är i den färgen det ska vara just nu. Jag känner så. Uppdatera mig sen när killarna kommer tillbaka. Så får de berätta lite hur de känner. Vi alla är extremt trötta. Det kan jag säga i alla fall. Jag kan göra en liten så här room tour också. Det lilla rum som vi har fått. Där är en liten del av Helag. Så ser man berget. Typ hela berget är i moln. Så att det går inte att se. Men så här ser rummet ut. Och så ett litet bord här. Jag sitter på en liten pall. Där kommer man in till rummet. Våran packning. Och här är
en till sån. Våning säng. Ja. Men jag uppdaterar mig när killarna kommer tillbaka. Så säger jag och luggen hej här. Det är ju den där vallen. Ja. Jag är jättetrött. Godnatt. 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 Vi ses imorgon. Det är inte bra. Det har vi inte om. Nej!